jag har skrivit här att när jag tittade på elevs integritet på nätet så hamnade vi på digital identitet. För det här var då ett gäng gymnasieelever. Och det vi gjorde, vi skapade ett projekt som heter Nätbaserat lärande. Och varje elev hade en WordPress-blogg. Och genom att använda en slags RSS-flöde, alltså att samla in såna här hashtags, så hamnade de på vår kurssida. Men varje elev hade sitt eget, vad ska man säga, ställe de jobbade. Och det som var idén här var då att skapa det här som ett distribuerat lärande. Där man alltså pratar om att det blir mer djupare och fullständigare genom att man samarbetar. Det här med digital identitet, så var det ganska snabbt att de bestämde sig för att de ville inte använda sina egna namn, utan istället tog de nätbaser och så vidare. Så att de hade anonym, och så var det även de som bestämde vem som skulle få tillgång till det här. Och nu för att mäta det här så hade vi en del då man tittade på profilsidan. Och då sa vi att man kunde gå från ofullständig till mycket bra. Och så började vi tänka på att det har mycket bra, det kanske är att man har en videopresentation. Tillsammans så bildades det här då en personlig lärmiljö, där WordPress-bloggen, och där hade de reflektionsuppgifter. Och tillsammans knöt de ihop det som kallas för lärnätverk. Och kursen i sig hette Teknik, människa och samhälle. Så att bland annat av det de undersökte, det var det här med vad innebär digital kompetens. Så att det ser vi ett exempel på här. Ett annat område vi tittar på var informationssökning, och då tittar vi på det här med källkritik, alltså vilka ledande frontfigurer och experter är det egentligen som uttalar sig när man söker information på nätet. Och sen så gick vi in på det här då att om det är någon som är väldigt dominant, så blir det en sån här central nod som vi ser längst till vänster. Och sen så är det även då att det som man vill uppnå, det är att få det här distribuerade nätverket när alltså flera uttalar sig och samspelar. Det här var utifrån att vi var med i också DigiDel 2013, och under Get Online Week så tittade vi också på hur man jobbar över generationsklyftorna, så att eleverna var ute och jobbade med en PRO-förening. Tillsammans så bildas det här då en slags lärekologi som ni ser här, och man alltså har en liten kärngrupp i mitten som samarbetar, men sen så tar man alltså resurser och experter utifrån som tillsammans skapar den här lärmiljön. Och igen, lite teknik här, så är det alltså RSS-läsaren som samlar in olika bloggar och inlägg och liknande, och likaså filtrerar sen via sociala nätverk och så vidare. Och man kallar då att det här blir en gemensam grupp som är kluster. Social curation, det är ett engelskt uttryck, och vi kallar det för online-arkiv. Och då sa vi det här, desto mer man bidrar och till nätverket, så ses man som en specialist, vilket också når ut sen i arbetslivet. Några av de verktyg vi höll på med, så var bland annat Screener. Och ni som har hållit på med det vet ju att det är alltså ett skärminspelningsverktyg. Och då fick de testa på att se där, hur kan man visa sin upplevelse av nätet. Screener är också hopkopplat med Twitter, och då tog de och tittade på hur använder man sån här hashtag och etiketter på sina inlägg. Och hur sprids det? Bland annat hade vi en som hette NBL13, och den kopplades ihop lite grann med National Basket League. Men ändå, då funkar det. Open Badges, det är då Mozilla som har det. Och vi skapade en liten utmaning som vi kallade för Certified Network Student. Alltså vad behöver man kunna som nätverkande student? Och vi fortsatte även med matriserna då, för att se att hur kan man mäta informell kunskap. Och förutom betyg och liknande, så finns ju de här open badges, men även något som kallas för community kudos. Och det handlar alltså om att man skapar en kunskapsrepresentation, och sen så tar man och i gruppen tittar på, är det här någonting som problematiserar normer eller bemöter kritik på en högre nivå, så ansågs den vara lite bättre. Och sen sa man även då att den allra högsta nivån på den här representationen är om den representerar gemensam kunskap och andra får förändra och påverka den här. Och den här lilla rutan, det är från Dave Cormier, som pratar om hur man alltså har olika sätt när man jobbar nätverkande. Så att det var mina små slides.